So what up, idag är vi i Glänninge sjö och vi ska kolla lite efter skatter tänkte jag. Och aldrig varit här innan, jag är helt själv idag. Så jag har faktiskt ingen aning hur det här kommer gå. Du ska ju lite vara själv när du dyker, bara så ni vet om det. För ifall att du fastnar under vattnet så ska det alltid finnas en som kan hjälpa dig upp. Så nej, jag tycker vi tar på oss allting och så hoppar vi i plugget helt enkelt. Så ser vi om vi kan hitta någonting tufft. Nej, så om ni gillar den här videon, lämna en like, lämna en kommentar och prenumerera om du känner för det. Det är alltid trevligt med mer folk på kanalen. Så jag tycker vi hoppar i och så börjar vi leta helt enkelt. Okej. Aldrig varit här innan. Ingen aning hur det ser ut. Men vi märker väl antagligen. Det här kan varit den sämsta dykvideon jag någonsin gjort i hela mitt liv. För det här stället, det fanns ju absolut ingenting. En kniv hittade jag och den här lilla flaskan, det var allt. Det fanns verkligen ingenting. Det ni såg var bara en bråkdel av allting jag filmade. Alltså jag var säkert där säkert en timme och dök. Det finns ingenting. Det är helt omöjligt. Jag vet inte vad jag ska säga, det är nästan som om jag själv vill dislika den här videon alltså. Men i alla fall, så blir det ibland. Men gillar ni videon eller jag vet inte någonting, så glöm inte bort att lämna en like. Och så ses vi i nästa video, så hoppas vi den blir bättre. Peace out.